Hejsan, nu så tänkte jag, nu sitter jag här osminkad, håret ofixat, känner mig jätteofräsch, men jag tänkte spela in videon så den ska komma upp idag och yes. Jag tänkte starta en frågestund bara för att det är lite efterfrågat och jag får väldigt ofta frågor och jag tänkte att det passar bra att köra igång en frågestund nu, så ni ska få fråga mig frågor allt möjligt och alltså det kan vara, vad heter jag, fast det tror jag ni vet, gammal är jag, vart har jag... Ni kan undra vart jag köpt en sak, ni kan undra om jag kan ge en sån video, alltså vad som helst. Och om det skulle vara känna att bara, nej, den här kan jag inte svara på, då gör jag inte det. Men annars kommer jag svara på typ allt och yes. Jag hoppas ni kommer att tycka om det här och det är bara att börja ställa frågor, bomba och... Vi får se när, jag får se om jag gör två delar. Jag vill inte köra på videorna så att de blir så här 50 minuter långa. Utan max 10 minuter att jag svarar så. Så vi får se helt enkelt när jag börjar svara. Men jag hoppas ni gillar det här så. Kör igång med fråga så får vi se när jag svarar så. Yes. Hejdå!